Jag står här med Linda Ling som har deltagit i invigningen av Katnoms första hundpark. Mm. Linda, varför är du här idag? Nej, men jag tycker det är roligt att det händer någonting här i Katnom så att jag ville vara med och titta lite. Ja. Och vem har du med dig här? Här är Plikt. Den är 3,5 månad gammal. Ja. Jättesöt. Ja. Hur kommer du och Plikt använda hundparken? Ja, nej, men vi kommer nog kunna gå hit och titta till dig ibland och så. Ja. Kanske göra något uppletande här inne eller någon liten rastning, lite miljöträning. Okej, vad kul. Vad kul att ni kom och tack så mycket. Ja, tack så mycket, tack.